Vill du tala svenska flytande? Börja då med att prata långsammare. Många tror att man låter bättre om man pratar snabbt. Men det stämmer inte. Om du pratar för snabbt gör du fler fel. Du glömmer ord och andra förstår dig inte rätt. Om du pratar långsamt blir allt lättare. De bästa talarna pratar långsamt. Tänk på en bra programledare på scen. Han talar lugnt, klart och säkert. Du kan tänka efter och uttala orden tydligt. Du känner dig säkrare och människor förstår dig bättre. Jag vill berätta en liten historia. När jag började med svenska ville jag prata snabbt. Men ingen förstod mig riktigt. Jag gjorde många fel och var ledsen. Förr trodde jag alltid att jag måste prata snabbt för att låta bra. Men varje gång jag pratade för snabbt blev jag nervös och stressad. Jag letade efter rätt ord, hittade dem inte och var missnöjd. Med tiden märkte jag att jag inte har någon brådska. När jag pratar långsammare hittar jag orden lättare. Jag kan andas lugnt och förbli avslappnad. En dag sa min lärare till mig: prata långsammare. Ta din tid. Jag lyssnade på honom och talade lugnt. Något underbart hände. Människor log, de förstod mig äntligen. Jag kände mig lycklig och stolt. Sedan dess pratar jag långsammare och det gör allt mycket lättare. I ett nytt språk behöver du ibland lite mer tid. Långsamt tal ger dig den tiden. Ditt uttal blir tydligare och folk förstår dig genast. Det känns bra. Jag minns ett samtal på ett café. Jag ville beställa kaffe, men jag pratade för snabbt. Servitrisen förstod mig inte. Jag blev osäker. Sedan talade jag långsamt och tydligt. Hon log och gav mig min kaffe. Jag blev lättad. Då insåg jag att långsamt tal verkligen hjälper. Du kanske undrar om någon skrattar om du pratar lugnt. Nej, ingen skrattar. Människor är glada att de förstår dig. De respekterar dig för att du anstränger dig. Att tala långsamt betyder inte att du är dålig. Det visar att du vill tala rätt och tydligt. Ett tips. Spela in dig själv när du pratar långsamt. Lyssna sedan på dig själv. Så upptäcker du små fel och kan lära dig av dem. Sedan fortsatte jag. Steg för steg blev jag bättre. Mitt uttal lät renare. När jag talade lugnt var jag avslappnad. Jag var inte längre rädd. Att tala gav mig glädje. Jag kände mig fri. Så kom ihåg. Att tala långsamt hjälper verkligen. Det gör dig säkrare och lärandet blir trevligare. Prova det. Prata lugnt med en vän. Läs långsamt. Prata långsamt även när du är ensam. Du kommer märka skillnaden. Långsamt tal är bara en liten förändring, men det hjälper dig mycket med att lära dig svenska. Nu vet du varför lugnt tal är viktigt. Låt oss se hur du kan öva det varje dag. Dessa tips är enkla. Du behöver bara din röst, lite tid och tålamod.
Ju oftare du övar, desto säkrare blir du. När jag började tala lugnt var det svårt. På mitt modersmål talar jag snabbt. Jag var tvungen att påminna mig själv ofta. Andas djupt, tala långsamt, ha ingen brådska. Efter ett tag blev det lättare. Idag känns det helt normalt. Människor förstår mig bättre. Du kan också lyckas, steg för steg. Börja din dag med en svensk mening. Välj en kort, enkel mening varje morgon. Till exempel, idag mår jag bra. Jag vill lära mig svenska. Säg meningen långsamt och tydligt. Upprepa den några gånger. Känn orden när du pratar. Så arbetar din hjärna med. Läs högt några minuter varje dag. Välj en liten berättelse eller några rader. Läs lugnt och tydligt. Om du inte känner till ett ord, stanna kort och säg det igen. Jag läser ofta korta texter på kvällen. Med tiden kommer du att bli säkrare. Sjung en svensk sång. Sjungande hjälper verkligen. Välj en lätt sång, kanske en barnsång. Sjung den långsamt. Det hjälper med uttal, andning och rytm. Och det är roligt. Prata också med dig själv på svenska. Det är helt normalt. Säg högt vad du gör. Till exempel, jag brygger kaffe. Jag tar på mig min jacka. Prata lugnt och tydligt. Så blir du säkrare på dig själv. Spela in dig när du pratar. Använd din mobil eller en bandspelare. Säg några enkla meningar i lugn takt. Lyssna sedan på inspelningen. Kan du förstå varje ord? Om inte, försök igen. I början känns det ovant, men det är väldigt hjälpsamt. Du hör dina framsteg och förblir motiverad. Le när du talar. Det låter enkelt, men det hjälper verkligen. Ett leende lugnar dig och du talar tydligare. Jag har ofta lätt när jag övat och allt blev lättare. Prata även långsamt med andra, inte bara ensam. När du pratar med vänner eller lärare, håll dig lugn. Ta dig tid. Pauser är bra. Tänk kort innan du pratar. När jag lärde mig svenska var jag rädd för pauser. Jag trodde att folk skulle bli otåliga. Men människor är vänliga. De är glada när de förstår dig. Det här är enkla sätt att tala svenska långsamt. Du behöver inte göra allt på en gång. Öva lite varje dag. Ta reda på vad som gläder dig. Att tala långsamt är ingen svaghet. Det är en smart inlärningsmetod. Så talar du tydligt, känner dig säker och har kul när du lär dig. Fortsätt, du gör det jättebra. Många vill tala långsamt, men de har svårt för det. Ett vanligt problem är blyghet. När du pratar lugnt kanske du tror att andra väntar på dig. Du känner att du måste prata snabbare. Då pratar du för hastigt igen. Men det är helt normalt. Många känner igen det. För att känna dig bekvämare, öva först ensam. Ställ dig framför en spegel. Prata långsamt. Se på ditt ansikte och din mun. Lyssna på din röst.
Efter några dagar känner du dig mer avslappnad. Ett annat problem är att man glömmer tala långsamt. Om du är nervös eller upphetsad talar du ofta snabbare. Det händer många. Jag känner igen det också. Jag ville prata lugnt, men när jag var stressad glömde jag det. Ett enkelt knep hjälper. Andas in kort innan du börjar prata. Den här pausen påminner din hjärna om att sakta ner. Så förblir du lugn. Vissa tror att deras röst låter konstig när de talar långsamt. Men det är bara en känsla. Du är inte van vid det. I verkligheten låter din röst tydlig och behaglig. Prova att spela in dig själv. Då hör du hur bra du låter. Lyssna noga på dig själv. Du kommer märka att dina ord låter klara och begripliga. Många tror att andra blir uttråkade när man pratar långsamt. Men det stämmer inte. När du pratar lugnt förstår folk dig bättre. De kan följa med och lyssnar gärna. Om du tittar på deras ansikten ser du ofta ett leende eller en nickning. Det visar att de förstår dig. Vissa tappar tråden när de pratar långsamt. De börjar en mening, slutar och vet inte vad de ska säga sen. Det är irriterande. Men här hjälper ett enkelt tips. Använd korta meningar. Till exempel: jag gillar te. Det är varmt. Jag dricker det ofta. Korta meningar är lätta att säga och komma ihåg. De ger dig säkerhet. Många tror att det tar för lång tid att prata långsamt. De tänker att de måste prata snabbt för att säga mer. Men det är fel. Om du pratar för snabbt och gör många fel tar det längre tid i slutändan. För folk måste fråga igen. Om du pratar långsamt förstår de det genast. Det är bättre att uttala få ord tydligt än många för snabbt. Vissa blir trötta när de talar långsamt. I början behöver du mer uppmärksamhet. Du måste tänka på röst, ord och rytm. Det kan vara ansträngande. Men som med varje ny övning blir det lättare med tiden. Börja litet. Öva 5 minuter om dagen. Sedan lite längre. Din hjärna vänjer sig vid det. Dessa svårigheter är normala, men de försvinner. Fortsätt kämpa. Varje gång du pratar lugnt lär du dig något nytt. Du blir bättre och säkrare. Din hjärna och din mun måste arbeta tillsammans. Din hjärna tänker på orden, din mun säger dem. Ibland är ditt huvud snabbare, ibland din mun. Det kan göra det svårt att tala. Du kan öva det. Prata i takt, som musik. Säg varje ord med en liten paus. Så får din hjärna tid och din mun förblir lugn. Du kan också klappa i takt eller stampa fötterna. En annan övning är att härma. Lyssna när någon pratar långsamt svenska och upprepa sedan. Säg deras ord efter, även tonfallet. I början är det svårt, men med tiden går det bra. Du kan också tänka kort innan du pratar. Andas in och fråga dig själv. Vad vill jag säga? Säg det sedan lugnt. Till exempel:
Jag läser gärna. Upprepa meningen flera gånger. Så tränar du ditt minne. Läs högt och upprepa sedan. Läs till exempel: Katten sover. Stäng boken och säg meningen igen. Om du glömmer den, titta och upprepa. Titta noga på ord och säg dem tydligt. När du tittar på videor på svenska, använd undertexter. Läs och lyssna samtidigt. Pausa videon och säg meningen efter. Slappna av. Andas djupt. Sitt bekvämt och le. Säg något enkelt som: himlen är blå. Prata långsamt och lugnt. Det hjälper dig att förbli lugn. Med regelbunden övning blir din hjärna och mun ett bra team. Att tala svenska blir enklare och roligare. När du talar lugnt lär du dig också förstå snabbt svenska. Många undrar hur det går till. Enkelt. När du talar långsamt arbetar öra, mun och hjärna tillsammans. Du lär dig språkets ljud. När du senare hör snabbt svenska känner du igen orden bättre. Din hjärna kommer ihåg ljud och rytm. Jag minns att snabbtal gjorde mig förvirrad förr. Allt lät som ett enda ljud. Men när jag pratade långsamt hemma förstod jag plötsligt mycket mer. Jag hörde varje ton. Min hjärna lärde sig språkets rytm. Långsamt tal hjälper dig att känna igen ordgrupper. I vardagen kopplar människor ofta ihop ord med varandra. Du kan öva dem långsamt och senare lättare förstå dem. Säg till exempel: jag vill äta. Säg det först långsamt, sedan lite snabbare. Din mun lär sig att röra sig och ditt öra kommer ihåg ljudet. Det hjälper dig när andra pratar snabbt. Långsamt tal hjälper dig också att förbli lugn. Om du hör snabbt svenska, förbli avslappnad. Andas djupt och lyssna efter ord du känner. Du förstår kanske inte allt, men tillräckligt. Med tiden blir du säkrare. Din hjärna börjar förutse meningar. Du känner språkets naturliga rytm. Öva så här. Titta på en kort video. Pausa efter varje mening. Upprepa meningen långsamt och hör den sedan i normal hastighet. Jämför båda versionerna. Du kommer märka att de hör ihop. Långsamt tal är grunden, snabbt tal är målet. Bygg mening för mening. Varje mening är ett litet steg. Om du förblir lugn kan du följa varje konversation. Ibland är du nervös eller exalterad. Du övar hemma och kan allt. Men när du pratar med andra blir du osäker. Ditt hjärta slår snabbare. Dina händer blir kalla. Du pratar för hastigt. Det är helt normalt. Andas in innan du talar. Det lugnar dig. Jag minns mitt första samtal på svenska. Jag var nervös och pratade alldeles för snabbt. Nästa gång andades jag djupt, låg och talade långsamt. Det fungerade. Min lärare förstod mig och jag var stolt.
Tänk på den andres ansikte när du pratar. Om de ser förvirrade ut, prata långsammare. Om de ler, fortsätt. Människor hjälper dig att förbli lugn. Om du är väldigt upprörd, ta små pauser. Säg till exempel: jag gillar bröd. Paus. Det är färskt. Paus. Jag äter det gärna. Pauser ger din hjärna tid. Din mun rör sig smidigare och du blir förstådd tydligare. Nervositet kan spänna din kropp. Andas djupt, rör händerna och le. Så pratar du lättare. Använd enkla meningar. Säg inte: jag ville gå till marknaden för att köpa frukt. Säg istället: jag går till marknaden. Jag vill köpa frukt. Korta meningar ger dig säkerhet. Öva långsamt tal med en bekant person. Ju oftare du övar, desto enklare blir det. Var vänlig mot dig själv. Det är helt okej att vara nervös. Andas, pausa och tala lugnt. Att tala långsamt betyder inte att vara perfekt. Det innebär att prata klart och avslappnat. När du talar lugnt förstår andra dig bättre. Långsamt tal är också ett tecken på vänlighet. Det visar respekt och tålamod. Det gör samtal trevliga och avslappnade. Människor känner sig trygga och pratar gärna med dig. Förr talade jag för snabbt och andra förstod mig inte. Sedan talade jag långsamt och tydligt. De låg och lyssnade uppmärksamt. Samtalet blev roligt. Långsamt tal visar att andra är viktiga för dig. Människor känner sig trygga och förstådda. De öppnar sig och pratar mer. Så uppstår tillit och vänskap. Långsamt tal låter lugnt och vänligt. Din röst verkar varm och behaglig. Människor lyssnar gärna på dig. Du visar att du lyssnar och ger din samtalspartner tid. Du gör samtalet tydligt och avslappnat. Nästa gång du pratar, prata medvetet långsammare. Titta på den andres ansikte. Ler de? Verkar de lugna? Fortsätt då. Långsamt tal hjälper dig och de andra. Det visar uppmärksamhet och respekt. Du visar att du bryr dig. Människor blir glada att prata med dig. Prata alltså lugnt, vänligt och tydligt. Du gör något bra med det. Tack för att du var med idag. Kom ihåg, att lära sig svenska är ingen tävling. Lär dig i din egen takt. Vi ses snart, min vän.